1446, matet 2a, 2b och vux bc och sen matet 2c. 1343. E, graferna till ekohonerna i ekohonsystemet är ritade i figuren som ni ser där x plus y är lika med 2 y är lika med k x plus m. Vi ska svara på de frågorna, fyra frågor har vi. Bestäm talet k. Ko. Talet ko. Så ser vi här att vi börjar med M som är 1, negativ 3, 3. där. Den där punkten är negativ 3. Den. Och sen om vi tar den här punkten där, kommer att använda ändå senare. Den där punkten är, och det är svaret också på B-frågan, den där punkten är 1, 2, 3, 3 och negativ 1. Negativ 1. Så. Och den här är 0 och negativ 3. Och då k värde på den, k värde på den, är om vi börjar med den, eller den, det spelar ingen roll, så har vi negativ 3 minus negativ 1 dividerat med 0 minus 3 så har vi negativ 3 och plus 1 dividerat med negativ 3 så har vi negativ 2 tredjedelar negativ 3 så blir det positivt så kommer det här K Jag är lika med positivt 2 tredjedelar och m där ser ni redan, det är negativ 3 och Lösningen den här är lösningen, alltså 3, när 1, 2, 3 är x och y är negativ 1. Så lösningen är den. Vill ni svara för b så ser det ut så här. x är lika med 3 och y är lika med negativ 1. Eh, om linjen, l två roterar runt linjernas skörningspunkten så ändras värdet på k och m. Vilket värde har K och MD? k och har oändligt många lösningar. Alltså L2 skulle vi rotera hit i den här punkten så får vi exakt samma. Som den här L1 då. Så K måste vara, om vi sätter in den här minus x där, minus x så har vi K-värde på den här L2 som är negativ 1 så K-värde på måste vara negativ 1. Och en värde måste vara 2. så alltså den här flyttar jag ditåt, roterar jag runt den här. Så blir det exakt samma. Så har vi samma en värde och K-värde som den här. D. De. Om linjen L1 roterar runt linjens skärning med Y-axeln så ändras linjens K-värde. Vad säger den? Om linjen L1 roterar runt linjens skärning med y-axeln, alltså den här L1 ni ska rotera nu, det skulle gå någonstans i en punkt som heter x är lika med 6 och y är lika med 1. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Där och den där punkten. Så L1 skulle gå istället på det här sättet. Det är lite svårt kanske att se, men ni kommer att se den så. Den här. Och vi skulle leta efter K-värde på den. Och K-värde som vi har sagt, vi har 6 och 1 där. Så har vi 6 och 1, och den här punkten är 0 och 2. Så har vi, här har vi i refers har vi 1 minus 2. Dividerat med 6 minus 0. Alltså 1 minus 2. I 2 minus i 1 om ni kommer ihåg det. Och sen 6 minus 0. Då har vi negativ 1. Eller negativ 1 sjättedel. Så det ändras kodvärde när den här fly, förflyttar sig. Förflyttar dig dit så ännu det blir positivt värde, k-värde och sen etc.